Vad är då effekten av en tantrisk session? Okej. Så till att börja med så vill man klargöra att allting är okej i en tantrisk session. Med det sagt, man börjar arbeta med kropp, med andning, med det emotionella och med mindet, så kan vad som helst komma upp. Och i en sån här session så kommer oftast det som är tydligast upp. Och energimässigt tydligast är det som det finns mest fokus runt. Och det här fokuset kan också vara på en omedveten nivå. Så det kan ofta vara förvånande vad som kommer upp en första session. Att det kan vara sorg som kommer upp från hjärtat. Sorg som har varit lagrad sedan 10-15 år. Det kan vara frustration som sitter i olika typer av delar av kroppen. Det kan vara ilska. Det kan vara sexualitet som har varit blockerad. Allting som vi har riktat vårt fokus bort från. Kanske av olika skäl, medvetna eller omedvetna. Så när vi i den tantriska sessionen börjar rikta fokuset dit det finns energi, fast inte medvetenhet om, så kan som sagt vad som helst komma upp. Och det kan för många vara förvånande, det kan vara skrämmande, det kan vara nytt. Men resultatet av när vi börjar arbeta med det här är att det kommer otroligt mycket avslappning. Och så fort känslorna har fått bli sedda, fått bli omhändertagna och genomarbetade, så kommer det också njutning för många. Och det kan vara en njutning på en avslappningsnivå, det kan kännas som en sexuell njutning. Och en ro. Så de flesta bokar inte bara en session utan ett paket av 10-15 sessioner. För processen när man börjar möta och ta tag i det som är verkligt, även om det inte är på en, till att börja med, medveten nivå, är att det är mycket nytt som kan hända, som man behöver vägledning genom. Och det kan vara nytt på det sättet att okej, man möter, wow, jag kände så här, jag kan inte fortsätta att ta de handlingarna eller besluten eller valen som jag gjort tidigare när jag inte har varit medveten om att jag faktiskt känner så här. Så det kan leda till ganska stora livsförändringar, val i relationer, i arbete. Och, ja, så det är ofta mycket som händer. Och med det sagt så är allting okej i en session. Vare sig det är emotioner, det är njutning. Det enda man blir tillbedd om som klient är att möta det som är, för det som är. Och att andas genom det.